hallå, gudgen, GG och välkomna tillbaka till en ny video med det här då Sveriges väg till VM. Och vi, eller ja, alltså det beror ju på hur det går såklart. Jag menar, det är fortfarande gruppen, vi har Mexiko kvar. Vi hade en stabil seger mot Sydkorea. Sen höjde vi upp svårighetsgraden också och landade på 0-0 match mot Tyskland som var lite blött. Men det har torkat upp nu, vi är redo för match nummer 3. Och förhoppningsvis kan vi plocka hem gruppen. Det skulle vara mycket, mycket fint på målskillnad då. Men jag vill se hur de andra grupperna har gått. Ryssland har ju gått segrande ur den här gruppen. Okej, okay. Uruguay har knäckt Egypten. Och de är alltså vidare. Grupp B då. Ja, det där var ju rätt väntat. Portugal och Spanien. Här då, Danmark, Frankrike med Danmark. Vänta, dängde de fransmännen i sista? Oh, damn. De går starkt. Och sen då? Argentina och Kroatien framför Island. Tyvärr, det var ju inte tråkigt. Här då, vad har hänt här då? Ah, sen är det bara vi som ska spela här då, resten av grupperna. Okej, okay. Så. Vi kommer alltså möta vinnaren i den där gruppen. Vilket lär bli Brasilien, för Costa Rica möter Schweiz i sista, kan gå upp på samma målskillnad. Men då måste de göra bra mycket och Brasilien måste förlora mot Serbien. Så vi kommer nog få Brasilien i åttondel. Om inte vi vinner gruppen, då får vi Costa Rica i för sig. Så, spela truppen. Vi måste göra någonting med laget. Det gick inte riktigt som vi ville förra gången. Jag vill nog flytta över till den där 4-2-3-1 smal. Lira Foppa Forsberg på kanten. Lira Durmas på kanten. Hur vi nu gör det där ska vi se. Vi kör, eller vi gör så där och så kör vi nog Sema skulle jag ändå säga. Alltså vi har ju lite fler spelare, ni ser ju. Vi har lite fler spelare att tillgå än vad det finns i själva vad det finns i själva VM-uttagningen. Men det spelar ingen roll, vi nyttjar dem vi har såklart. Har! Jag har spelat in några videos nu, så jag börjar tappa rösten. Vem ska vi spela på vänster yttern? Vi skulle kunna spela Sema. Det känns ändå som ett kul kort att lira. Har han 4-star eller 3-star? Han har 3-star, så han kan göra en snurrfint i alla fall. Vi kör Macke B där uppe. Och så kör vi Ekdal och absolut inte Toivonen. Gustav har gjort det bra. Frågan är om vi ska dissa Claesson. Jag tror det, vi kör Gurra Svensson ändå. Jag har pratat lite om att vi inte ska lira honom, men vi gör nog det ändå. Roller, kan vi smyga, ja inte anvisningar menar, kan vi smyga bakom back med honom och hålla balansera på båda backarna. Vi stannar i försvar med Svensson och sen får de här grabbarna liksom rulla på. Ska vi lira på anpassad taktik? Tempo höjer vi. Ja du, vi spelar lite så där. Vi drar ner på inlay, ja vi drar upp på inlay, vi drar ner lite skott. Press, vi lägger inte så högt i press. Och drar ner aggron också och sen lägger vi upp bredden lite grann. Så vi spelar lite bättre, lite stabilare, så där då. Så nu kastar vi oss in i Mexiko-matchen, det här ska bli riktigt kul. Jag tror att vi har en god chans att plocka hem segern. Hur gick det för Mexiko-match 2? Vänta, jag är helt dum här. Vänta, jag har inte ens kollat vår grupp. Mexiko har alltså 0 poäng. Att jag glömde titta vår grupp är helt sinnet. Okej, så Sydkorea vann mot Mexiko. Så, Om ni vill förresten får ni jättegärna droppa en like på videon. Och sen får ni inte heller glömma att checka in merchen. Med Team GG-loggan på, ja ni vet, längst upp i beskrivningen. Under hela juni har vi 20% rabatt på all merch. Och det är ju bara sinnesnacks. Det är liksom bara så här, tjaka bläng. Det är på alla i 154, så ni kan gå in och checka vilken merch ni vill ha och skaffa den. Så blir ni en del av oss. Och det är ju grymt. Men i alla fall 20% och det är sjukt, sjukt kul. Ekaterinburg ska vi spela på. Grundad 1957. 35 000 kapacitet. Nu rullar vi igång bollen. Nu drar vi igång matchen. Och Foppa Forsberg håller på och värmer upp. Snyggt ju. Fint. Nu drar vi igång. Sema får alltså starta på kanten. Men jag tror ändå lite fart och fläkt där ute. Det är ett snabbt mexikanskt lag. Det är ju det. Vad gör jag för någonting? Jag kom åt en knapp, sorry. Lozano får vi se upp med. Deras kanske just nu bästa spelare. Vi Chicharito för till all del. Men just nu i toppform. Lozano. Släpp ut den då på Augustin som Sema. Kolla här då. Forsberg får lira på sin roll i mitten. Och jag trodde han skulle få öppna upp spelet. Och den, han får bryta.
Vi får alltså den. Tackar för den. Och där skickar vi in den. Det är alldeles för klent. Alldeles för klent inlägg. Åh, du vinner den, Augustin. Aj, aj, aj. Tappet till Lux. Granen. Bra, Chicharito. Nej. Åh. Du, tjonga. Det där vet jag ju inte. Det där är ju bara sjukt. Okej, Moreno. Klappspel med Herrera. Bra, Augustinsson. Stabilt. Vi kommer nog kanske få spela lite kontringar ändå i den här matchen alltså. Det kanske inte är det bollrullande. Vad gör jag för någonting? Kom igen nu, Frolman. Vill vi till slutspel eller vill vi till slutspel? Bra, Sema. Gå. Forsberg. Kolla nu då. Forsberg. Jag skyller på dåligt gräs. Det var en sån här tova och så blev det liksom. Så har de Ochoa i mål också. En av mina absolut favoritmålvakter genom tiderna. Vilken kille det är alltså. Vilka räddningar. Så dåligt placerad i mål. Men det betyder att han kan sträcka sig och göra drömräddningar. Där ja, Lindelöf. Nej. Ge dig bara. Wow, okej. Nu gäller det att steppa upp. Såg ni hur nära det där var? Vinden. Vad var det där för liten... Varför kom det en liten pratbubbla bredvid en gubbe? Vill han byta eller vad hände? Oh, Macke B som vi kallar honom i denna serie. Stångas mot Salcedo. Och kan få in den. Varför är den inte till någon av våra gul och gubbar? Det där var rakt ifrån Tutto Balutto. För er som fattar, ni fattar. Men... Kom igen då, uta. Vill han på byte eller vad med? Jag ska bara titta min... Nej. Ingen aning varför han hade en pratbubbla där. Bra. Och vi spelar in den i mitten. Forsberg kan få rulla bollen. Vad är det där? Gurra S. Är det där du ska gå under? Jag måste ju ha roliga smeknamn till alla. Macke B och Gurra S. Det låter som riktiga studieplansgubbar alltså. Det är ju Mexiko som trycker på än så länge. I första halvlek. Vi kanske ska förvänta oss det också i riktiga... I riktiga VM. Men att det är vi som kommer kontra. Här då. Forsberg. Där då. Mot Sema! Ochoa! Får sträcka sig ordentligt. Sema, ut på den direkt. Täck av ytan. Nej, är du? Augustin som ligger med på den i alla fall. Carlos Vela får inte nå den riktigt. Bra spelat, Trolleman. Lustig. Skickar in den. Vilken boll på Macke B. Du är lite klen. Vi lyfter upp spelet i alla fall. Och det gillar vi att se. Macke... Ja, okej. Först på den. Det där är att vara inte först. Herrera, Carlos Vela. Oh, Chicharito, vilken dragning. Wow. Vad är det där för sjukt? Vilket avslut med vänster dojan av Chicharito. Över Olsen som bara tittar på den och ribba in. Ja, det är precis innan halvlek också. Och Forsberg skadad, det här. Är Forsberg skadad? Vi måste plocka av honom i så fall. Vi kan inte riskera att han går in och blir... Okej, på andra arenor. Yes, vi kan inte riskera att Forsberg... Om han är lite halvskadad. Är det så att vi måste plocka ut honom? Ska vi spela Claesson istället? Vi gör så här, vi sätter in ner Berg, som är en utgiven striker egentligen, och kör in Gudetti. Så där, Berg som cam. Och Gudetti är nu inne på plan. Det är ett jätteintressant byte.
som inte alls någon riktig förbundskapten hade gjort. Men! Där då! Nu då! Nu då! Nej, Ochoa är där! Ochoa är där! Det är bra, det stod även Emil Forsberg skada på den där overheaden. Och den går ut till målvakt. Som sagt, jag känner mig hes. Det är ju så nära, jag kanske skulle ha tagit emot det, men jag visste inte hur mycket tid jag skulle få i straffområdet. Ja, lite klent avslut. Men, vilken boll av Gudetti till Sema. Är det dröm? Kolla här då. Nej men inte, ja. Macke B. Du kanske är dum och har sån släpande cam forward. Nu då, bryt den. Så ja. Sema får tillbaks den. Sema, nu då den här gången då. Mm. Vinden, bra. Här då. Här då, Gudetti. Ah, Gudetti. Det känns som han skulle kunna vara nyckeln i den här matchen. Eller hur, gå in och trycka ett par kassar typ. Och Ochoa lyfter långt den här. Nickduellerna vinner vi ju. Granen är stark. Sema, Gudetti. Varför går granen på anfall? Vad gör granen? Kom tillbaks nu. Granqvist! Vad gör du där? Ja. Det är frispark i ett bra läge. Vi har inte Forsberg inne dock. Vem är det som tar den här? Är det Macke B eller är det Durmas? Är han bäst på frisparkar? Decent ändå. Kraft 79... Oh, kraft 84-80 på Johnny. Just det, Johnny är ju inne. Ska vi trycka en pressad? Den är för lös. Den är för lös. Den är bra! Oh, mot Shoa. Den är lite... Den blir lite för mycket rakt på bara. 62 minuten. Vi måste göra mål. Annars lever vi ju på att Tyskland liksom krossar Sydkorea. Man vet ju aldrig om de redan... Ja, vi får se. Vi får akta. Ja, det blir frispark. Det är rött kort! Vänta, va? Du måste skoja! Du måste skoja! Vi flyttar ner Gustav Svensson bara. Så där. Och så byter vi ut honom och så sätter vi in Jansson. Men... Eller vem var det som ens fick... Nej, men det var ju Lindelöf som fick rött. Vänta nu, gjorde... Ja, då gör vi så där bara. Never mind. Så. Det där är ju helt otroligt. Det kommer ju något... Vi har rött kort. Vi har utbytt Forsberg för skada. Och vi har tungt VM framför oss just nu, känns det som. Någonting säger mig att Tyskland inte höglevererar heller. Jag vet inte. Aj. Inte igen. Ja, det är där jag menar det. Bra. Vi har 20 minuter på oss. Vi måste flytta upp spelet. Trots 10 man så går jag offensiv nu i inställningarna. Macke B. Bra. Får tillbaks den. Rulla lite boll. Skickar upp den. Bra. Gå på djupet. Vi har dock ingen med dig. Macke B dock får ytor. Måste rulla hem för du får inte till det riktigt ändå. Här då. Här då. Gudetti. Gudetti letar Macke B. Får den inte riktigt för att folk springer på honom till höger och vänster och... Hur spelar de sig ur det där? Otroligt snyggt. Vi når den inte riktigt heller. Vinn den då! Det här! Bra, Frolleman! Granen, snyggt! Jansson! Här då, Berg! Nu då, Gudetti går! Han har ju inte pace, så är det ju. Här dock, Durmas! Vi går, alltså har vi någonting att förlora liksom? Vinner Tyskland så är det ju lugnt, extremoffensiv. Vi hoppas på att Tyskland vinner. Vi går då extremoffensiv bara för att få näta här. Får vi ett kryss så är vi ju klara. Vi behöver bara ett enda mål. Bra. Nu vänder vi. Macke B. Sätter upp den. Ja.
Sen är ju passen från en annan värld. Varför har de så mycket pace? Hinner vi den då? Hinner vi den då? Ut på den då? Kämpa lite! Även om det är vårt. Jag vet att det är vårt inkast, men ändå. Durmaz. Så, vad är klockan på? 89, 88. John Guidetti. Åh, får tillbaks den i mitten! Johnny G kan skjuta oss till slutspel! Det är ju inte ens rimligt. Har vi, varför står det två stycken streck över oss? Vänta, får han en chans till så är det ju helt, alltså passar du bort nästa chans, Johnny G. Ja, men det är ju så orimligt så att jag vet inte vart jag ska ta vägen någonstans. Det här. Är vi, vänta, sa han safely to the round of 16? Det är en jämn match. Vi är alltså vidare. Vänta nu, vad hände där? Blir det... Vad hände i gruppen? Vad hände i gruppen? Så. Brasilien vinner sin grupp. Vi kommer tvåa i gruppen. Okej, de kryssade. Vi hamnar på samma poäng som Sydkorea. Vänta, det är sant det. Hade Sydkorea vunnit, då hade ju de gått vidare. Oj. Oj, oj, oj. England, Belgien, Colombia och Japan slår ut Polen alltså. Det betyder att utslagsspelet ser ut på följande sätt. Oj, de har redan spelat åttondelsfinaler. Spanien dängde Uruguay, Frankrike, Argentina, Kroatien dängde Danmark och Ryssland slår ut Portugal. Vi har Brasilien, ja. Det här. Vi har brassarna i åttondelen. Och Team GG, jag hoppas ni kommer tillbaka till nästa avsnitt och tycker det här är riktigt, riktigt kul. Jag kommer spela in det när jag spelar in det och sen får vi se helt enkelt hur det går. Tack så mycket för att ni kollade i alla fall. Om vi åker ut då åker vi ut då löser vi det då på något sätt. Men tack så mycket för att ni kollade i alla fall. Alla blula, good game och boja!